Oskar Jansson, idag blev det klart att du har förlängt ditt kontrakt med ytterligare två år. Vad är dina känslor? Nej, jättebra. Vi har fört diskussioner ett tag och så där, men det har gått smidigt så att det, det känns jättekul att det är klart. Det har ju varit lite rykten om dig trots att du har haft två år kvar på kontraktet. Var, var det någon anledning att vara orolig eller? Nej, jag har inte hört någonting. om klubben har hört någonting. Men... Mitt mål har alltid varit att förlänga med ÖSK, så att, äm, det känns jättebra att, att det blev äh, fyra år från nu. Då, så att, äm, jag är jätteglad att klubben tror på mig och att äh, jag har fått det förtroendet. Så att, äh, det känns toppen. Om vi blickar tillbaka, du kom ju från England här inför, inför säsongen. Hur summerar du första året i ÖSK? Äh, ja, det kunde inte ha gått på, på så mycket bättre sätt. Utan, äh, både för mig och för laget gick det fantastiskt bra. Så att, äh, det, de målen vi hade uppfylldes och de kraven jag hade på mig själv gick i lås. Det, det känns jättekul att de målen man har gjort där borta det, det kom till nytta nu. Då, så att det, det känns jättebra och en bra känsla i, i år och i gruppen känns bra. Och så där, så att det, kan jag... Hur har första veckan varit nu efter jul med, med ny och så där? Ja Det har varit mycket sprätt i benen för många tror jag, att vilja komma igång och, så där, och det känns bra i, i gruppen och många håller på och och skoja med varandra som vi brukar göra. så att, Det känns jättebra. De killarna som har kommit in har smält in bra än så länge tycker jag. Så att, det känns väldigt bra. Fick ett glädjande besked också här från landslaget. Du blev till den här januari turnén för andra året i rad. Vad var det för målsättning med den och vad är känslorna? Ja, förra året gick det bra men jag fick inte spela någonting. Så att, eh, i år hoppas jag att det går lika bra på träning minst och sen så att jag får spela i alla fall en halvlek. Eh, så, att, eh, så mycket mer än så önskar jag väl inte utan eh, det är bara att visa på träning vad man vill och förhoppningsvis får man lite förtroende att spela. 21 slip, insläppta mål i, i fjol i Superettan. Hur många blir det i Allsvenskan? <laughs> ja, du visste det så... Så skulle jag nog inte säga det, men äh, jag hoppas väl på att äh, det blir något liknande. Även om det blir jättetufft i år så äh, kommer vi bygga vidare på det försvarsspelet vi hade och nu har vi fått in lite äh, ny, nytt folk och sådär så att äh, vi hoppas väl på att äh, det blir under 25 i alla fall. Vad mm. har du för hälsning då till ÖSK-fansen och, och vad, hur känns det här nu fyra år med sportklubben? Nej, jag vill bara tacka för det stället jag hade förra året och hoppas att det blir ännu bättre i år. För mig var det en chans att visa att jag älskar den här klubben. Liksom och, och så. Så att det känns jättekul att klubben ville förlänga för mig. och För mig var det aldrig någon tvekan på det. Utan det känns jätte, jättebra.